tillbaka till Jonas naturen. Jag är så uppspelt här just nu för jag har hittat, jag vet inte om jag måste fiska, jag vet inte om det är någon där inne eller hur det riktigt är ställt. Men nu är den här först. Hallå? Nej. Det verkar vara okej, ingen är här. Men vi ska ändå vara försiktiga när personerna kan komma. Eller indianerna, jag vet inte vad det är för indianer eller grottmänniskor som bor här. Vi ska vara försiktiga för vi ser här att det här har man troligen suttit. Där kan man säkert också sitta om man vill. Jag är lite nervös, jag tror att vi måste ta vårt program vidare. Det här är inte säkert. Och säkerhet är väldigt viktigt när man har att göra med natur och djur.